Ciao Sanjay. Jeg var sett her en av 30 meter ute, så kan Sunni Olsen godt. Ja, han skjedde godt med et lithava sin. Det var herløy. Og godt skår fra Sunni Olsen! Han sitter i nettene! Han sitter i nettene! Nu nevnte vi det akkurat det med lithava. Og et utrolig skott av Sunni Olsen. Hvor annars kan det være? Nei, det er det. Man endte teker seg bare hvis man ofte er i en leiklodd. Jeg har sagt det så ofte om det fikk. Men han prekker det bare ene for trent, at han sparker så vel som utlænske fotballspillere. Han har vel sparket teknikk i Wuchinger, nei, enn så i over alt så et folk at det. Det er noe som kan gjøre en gav og mulig av Wuchinger nekk og godt. Kjem det vel den fire? Oi! Jeg kommer og gjør det, enn så gjør det. Til Einar Sanderjek som lykker for skalabalten vekk. Halt det under kontroll alla gal shotten där kanske så sen då vända mig. Nej, det var inte. Nej. Och tycker skalla han av. När vattnet mer kommer ut är att få en kravitch och en slag. Jag hade en blöja som knä någon och så som hatna sparke. Och han sitter i målen. Bättre sitter i målen. Takers Hansen halt det där som skorar är 2-0 till Butching. Han renner här ut mot Askvarnon. Sucht att 3. Hanna sparkar till Kemmer. Och här kommer han upp. Stendt Stittler. Utäckar vår nästan. Bollen är rätt med. Ja. Vi såg ju inte att det är Manrat som är över han. Och där är så Atle för en steg. Så släpper han Gerst. Så stendt han Gerst efter. Och så stendt Gerst Pura för att göra. Och så är 2-0. Väl tid till Hanna sparkar. De har lite spel. Kolla vad gör han. Och så händer det ett land här, så åker raka mitten spelarna här till Åtne Fritzberg som är i hotnatöken av Gerst Hansen. Ja, jag ska inte säga vad det sa, men jag lukar att säga hur så bort kan man vara. Så han vill upplägga. Åtne Fritzberg vill upplägga. Ja, jag var så skön. Nej, han ja, lande oss utgjallet til meg. Jeg heldte han slå ut. Han vil utlegge det. Til rett kort til Adna Fritzberg og en tjejende venn til Dysnån. Uten med Etlevån. Og et antiklimaks. Han er her i fire spiller. Jeg vet vel at man skal ikke kaste stein hvis man bor i glasshuset. Men det er for bort til Adna Fritzberg. Så her. Ja, det er bare ikke noe. Her. Han kanskje ikke slærer han, men kanskje han bare truster han. Kanskje han. Men ja. Jag var sen. Ja. Häver bollen mer och tar släppa här av bollen lite mer. Och så missar han bollen och Jan Kjellian är. Inte gott stämmer sen Hein Hansen för han bytte vad då det gör 2-0. 2-0. Ein Helter Kjellian fyller att det nu China så i. Och så halt det. Ska du se den ska se den. Ja. Du måste gärna se den. För jag kunde ha troll och så är det kanske helt och tjejligt att säga det, men det här var kanske avgörande av finalen. Jag hade det varit om Sala gått övrig av Hein Hansen, han stinner i närtis, nu kan man nog Einar, ja, han ska väl inte göra den här fejlen, men han är pura ärende löser där han tar en fel. Hatta vet han, Wuchinger fær sjøste rundene og tar vindes med Stebafmann av fjøra Arjere. Her tisja falken av Vøtlen. 3-0 og en sannførende sier til Wuchinger, kalt det rødgjene vi kan se. Til Stebe i håndene og Kive Atle Gregersen Stebe. Og så vil han her Asgården Europa. Og så igjen vil Stebe litt opp. Altså Wuchinger hever funket Stebe fjøra Arjere. Her tar av vunnet 3-0 av NSU, og det er en ekvillig samførende sier av, hvordan sier jeg, nesten grannen om restrådene.